Då ska vi se. Jag ska lösa ekvationen med nollproduktmetoden. Och nollproduktmetoden den går ut på att få den ena eller den andra parentesen till noll. För när jag utför en multiplikation så blir ena faktorn noll så blir även produkten noll. Multiplicera vilket tal som helst med noll och svaret blir noll. Så jag tittar på när den här parentesen blir noll, alltså när x plus 5 en lika med 0. Jag subtraherar 5 på båda sidor så då får jag att x är lika med minus 5. Det där kommer att vara den första lösningen och sen ser jag när den här andra parentesen är noll. Det är när x minus 1 är lika med 0. Adderar 1 på båda sidor så får jag att x är lika med 1. och det där är min andra lösning. kan kallar jag för x2. Så svar. Lösningarna är x1 är lika med minus 5 och x2 är lika med 1. Så där, det där var ettan och det där är tvåan. Minus 5 och 1. Så.